Du lämnar över ordet till Bert-Ola. Jag heter alltså Socialt Kapitalforum. Jag heter Bert-Ola Bergstrand och det här är min kollega Daniel, höll jag på att säga, det är min son, Diana Våge. Vi är precis en nybildad förening nu sedan ungefär en månad tillbaks. Vi har säte i Bergsjön. Jag kan säga att vårt primära mål är att förbättra bilden av Bergsjön, men även som en symbol för utanförskap eller den möjlighet som finns att jobba med den stora potential som Manfred berättade om i sin presentation. Och sättet som vi jobbar på är via nätverksteori och som ungefär som Colin tog i sin presentation. Det är lite svårt att förklara utan PowerPoint-presentation här, men vi försöker finna nya sätt att lära. Diana är med i styrelsen. Vi är 6 personer än så länge. Vi hoppas på att kunna bygga upp den över tid. Och primärt så kopplar vi olika organisationer och personer. Vill du berätta lite? Ja, vi känner ju varandra sedan långt tillbaka på Handels och har också träffats i Bergsjön i Kulturhusföreningen när vi jobbade tillsammans där. Sen har vi jobbat i vissa projekt, regionala utvecklingsprojekt, dynamiskt tillväxtkapital och Bergsjöns seminar sen som kom som ideellt engagemang. Och har jobbat fram den här modellen som vi jobbar med idag. Och idag jobbar vi även till exempel med företag, visions- och värdearbete och så med modellen. Så att det ska bli jätteroligt. For you who will, I take it in English, for you who will not be part of the afternoon session, we will organize the Social Capital World Forum this year. It will be a process design over 7 months where we will co-organize events around the world and we will have the center in Bergsjön. So it will be everything from Seed Forum in Africa for investment. It will be the Castle Camp outside Berlin around innovation. We will also be likely with Bitten, who is writing on the action plan for Norway in social entrepreneurship and philanthropy organizations in around poverty reduction in October in Mexico. So that information we will provide on this Social Capital World Forum platform and try to cooperate together and find knowledge around working together. So if you're interested in that, you could take contact now or later. We are also quite active on Facebook and will be on Twitter board and homepages. We are looking for a strategy now to make the process going. Tack för oss. Thank you.